PlayStation. Yeah, jag spelar PlayStation. Ja, men jag spelar musik också på en I have a device, I have a technical device. Och jag spelar musik. Ja. I play music. CD? Jag säger det, okej. Okay. Ja, ja. I don't want to sound like 100 years old. Ja. Men också instrument. Jag spelar gitarr. Jag spelar piano. Jag spelar drums. Trummor. Och instrumentspel, munspel. Munspel. Yes. Sorry. Jag spelar kort, cards. Jag spelar poker. Ja. Okej. Okay. So, you will get to this. Now. Yeah.